några vet det redan. Några kommer få reda på det nu. Att jag kommer åka till Kuba. Faktiskt. Datum är klart nu. Det blir 10 september. 10 september åker jag till Kuba för att plugga spanska ungefär 4 månader. Men det är bara då jag kommer plugga spanska. Sen är det ju fortfarande vinter i Sverige då. Så att jag vill inte komma tillbaka riktigt än. Utan kommer försöka hitta på något annat under tiden det är vinter i Sverige. Jag kommer tillbaka under sommaren. Vi är 3 personer som åker samma sällskap så att säga. Ner till Kuba, plugga lite spanska. Ska försöka jobba lite med ett projekt som School for Hope. Som jag och en polare har dragit igång. Ska försöka jobba lite med det samtidigt som vi pluggar lite spanska då. Hemresa är inte bokad. Så det finns inget tillbakakommande datum. Vi får se lite vad som händer under resans gång faktiskt. Det är lite spännande. Många är lite nyfikna på projektet. Alltså 4 månader. Det är väl ganska länge i och för sig. Så det man kan göra är man kan följa mig på Snapchat. Instagram. Och på Facebook. Jag kommer nog vända mig främst till mycket Facebook faktiskt. Och YouTube så att säga. Jag kommer dela mycket videos på Facebook. Kommer bli den största kanalen tror jag. Nu har jag inte, kommer inte ha tillgång till internet lika vardagligt som man har i andra delar av världen. Så kommunikationsproblem, alltså kommunikationen kommer ju inte vara speciellt bra mot Sverige i alla fall. Så, ja, får det bli en video då och då när man har tid och tillgång till internet. Ingen aning om hur det kommer vara och bli. Men i alla fall, så Snapchat, Instagram och Facebook kommer vara de kanalerna om man är nyfiken på att följa upp händelseförloppen här och se hur det går och sådär. Så ska vi försöka göra det till ett äventyr tänkte vi. Samtidigt som det är som seriösa studier då, universitetsstudier. Samma veva. Så du som inte visste vet nu. Ni som redan visste vet vi kanske lite mer nu. Många har tjatat om datum. När åker du? När kommer du hem? Ja, I don't know. Nu vet ni lite till i alla fall. Så för övrigt är det inte många dagar kvar till 10 september då. Så att det är lite stressigt. Många vill ses. Hinna ses innan och sådär. Men det får nog bli mest spontanträffar för jag hinner inte boka in massa. När och kära kommer ju såklart prioritera att hinna träffa innan jag åker då. Annars så kommer det på att bli lite mer spontant. Tror jag faktiskt. Yes! Tack så länge. See you in Kuba.